Och nu ska vi till och med få ett författarsamtal, eftersom vi försöker koppla ihop de här globala internationella frågorna med litteraturen, som ju är det som dominerar här på bokmässan. Vi hälsar judar för israelisk palestinsk fred välkommen. Det är Olle Katz som ska leda ett samtal med Talia Pollack, författare. Varsågoda. Ja. Välkomna. Det här är en sån här drömgrej för mig. Jag heter Olle Katz och är medlem i judar för israelisk palestinsk fred. Talia här är författare. Talia har skrivit en, tycker jag, fantastisk bok som heter Hebrons hemlighet. Den handlar om två flickor som bor i Hebron. Hebron är en urgammal stad. När den bildades från första gången så låg hela Sverige under is, så vi hade inte så mycket att komma med på den tiden. Idag är det en fin gammal stad som ändå domineras av judiska bosättare som bor väldigt nära centrum. Boken handlar om två flickors upplevelse. Man kan väl säga kanske att flickorna är mycket klokare än de vuxna, vilket kanske inte är ovanligt. Talia, du är uppvuxen i Sverige och i Israel. Och sen hamnade du på något sätt i Hebron, och utifrån det kom boken. Kan du berätta på något sätt hur 17 kom du på det här? Ja, det kan jag göra. Ja, hej, jag heter Talia. Jag är då född i Sverige och uppvuxen delvis i Sverige. Men när jag var 11 år så bestämde sig min familj för att vi skulle flytta till Israel. Kommer då från en judisk släkt, judisk familj. Och vi bestämde oss för att göra Alia, som det kallas, att flytta till Israel. Och under den här tiden när jag bodde i Israel så gick jag liksom vanlig israelisk skola. Och hade ju en väldigt israelisk, lärde mig det israeliska narrativet, det historiska narrativet. Men konflikten, alltså det här var på 90-talet, det var inte så att jag som israel, och det är ju ett privilegium, att jag la inte märke till konflikten så mycket. Jag var tonåring, hade mina tonårsproblem. Konflikten var liksom någonting som var långt borta, även fast det var väldigt nära egentligen. Man la ju märke till det till exempel om det var en bussbomb eller om det var en attack liksom mot oss, men i övrigt så kunde man ganska lätt ignorera det hela. Så det var liksom inte förrän jag kom tillbaka till Sverige egentligen som jag blev liksom exponerad för den på ett annat sätt, och för att folk började fråga mig om det, och hur är det att bo där, och är det inte krig hela tiden, och vad gör ni egentligen liksom, varför bygger ni en mur? Och jag hade liksom inga svar att komma med när jag var 17 år och liksom totalt oinsatt egentligen. Så det drev mig liksom till att sätta mig in i historien, för att jag kände lite grann att jag behövde försvara mig från det här. Men då gjorde jag det som man gör typiskt i början när man letar information. Man letar efter det som bekräftar ens egen bild och vill bara, och liksom bara bekräfta det narrativet som jag ändå har vuxit upp med och känner till delvis. För att kunna skapa liksom argument för att argumentera mot och försvara mig själv, kändes det som då. Men genom massa olika vägar, alltså framförallt universitetsstudier. Jag blev väldigt politiskt intresserad, så jag pluggade statsvetenskap, mänskliga rättigheter, freds- och konfliktkunskap. Åkte tillbaka till Israel i perioder, gjorde till exempel min militärtjänst som är obligatorisk, både för kvinnor och män. Och mer genom den här, under den här tiden så blev jag liksom hela tiden, fick jag ju stångas hela tiden med det palestinska perspektivet och hade hela tiden diskussioner. Och jag kunde liksom, jag märkte att det inte riktigt stämde allting. Så att istället för att backa och fortsätta leta information som bara bekräftar min bild, så började jag liksom gräva i den här andra sidan istället. Och försöka förstå den så mycket som möjligt. Och när man väl öppnar en sån, det blir som en Pandoras box liksom. Då kan man inte riktigt sluta. Det finns mer och mer. Man hittar alltid mer att liksom lära sig. Och då istället ta liksom andra sidan på den här, när jag diskuterar med andra, särskilt då Israel, att man kommer in i diskussioner och tar liksom det palestinska perspektivet istället och argumentera för det och höra hur de argumenterar tillbaka. Så att det här är liksom en fråga jag har hållit på med i 20 års tid nu, fram och tillbaka, och liksom vill berika, hela tiden berika min bild och inte bara ha liksom då den israeliska. Men det där jag, när jag framförallt liksom, det som hände, som förändrade mig framförallt, var just när jag åkte till Hebron för första gången
Och det här var 2007. Jag hade redan gjort min militärtjänst. Jag var i mitten av 20-årsåldern och jag var intresserad av att jobba inom NGOs i Israel. Och då var jag i Hebron med en fredsorganisation och såg liksom på nära håll hur ockupationen faktiskt ser ut. Hur människor lider, hur människor har det i sin vardag. Att det inte bara är enskilda händelser utan det här är systematiskt förtryck. Det liksom blev en riktig ögonöppnare. Man verkligen exponerades för det och fick se det i verkligheten. Och jag tänkte att hur mycket man än liksom läser, hur mycket man än skriver och läser om det och försöker förstå, så kan man inte riktigt förstå det förrän man ser den mänskliga sidan. Så det är väl det jag liksom försökte göra med den här, att visa den mänskliga sidan som är liksom bortom de här siffror och proportionalitet och alltihopa och nyhetssändningar. Att visa liksom hur folk faktiskt har det. Hur fick du idén till att låta de här två flickorna vara bärande personer i boken? Ja, alltså jag tänker att när man är barn, då är man ju oskyldig. Alltså de barnen som bor där, de är ju inte ansvariga för vad de vuxna gör och, en konflikt som är hur gammal som helst. Utan barnen är ju liksom offer i det hela, fram tills de blir förövare också kanske. Så småningom, eller det kan de ju vara också som barn, men de är fortfarande barn och indoktrinerade i det här. Så att jag tänkte att ta just barnets perspektiv som ganska formbara fortfarande och då liksom göra den här, exponera dem för varandra precis som jag har upplevt, att bli liksom exponerad för det andra perspektivet genom att då låta en israelisk flicka och en palestinsk flicka mötas av en händelse, inse att de faktiskt har lite saker gemensamt och istället för att då vara rädda för varandra blir de nyfikna på varandra och börjar prata och kommer fram till liksom att ja, men vi kanske inte har lärt oss exakt rätt. Vi har inte liksom hela historien på vår sida, utan vi har liksom fått punkter i historien förklarat för oss, men inte den andra sidan är liksom gömd, den är osynlig. Så barn var liksom ett praktiskt sätt att få in det här. Men hur reagerar vuxensamhället på det? Ja, de förstår ju själva att de måste hålla det här hemligt, för att de vet ju att man inte kan vara vän med en palestinier kan inte vara vän med en israel i Hebron, och en israel kan inte vara vän med en palestinier kan inte vara vän med en israel. Utan man lever ju, som jag sa, i Hebron så lever man ju verkligen tätt intill varandra. Jag var ju där på researchresa då, efter att när jag väl hade bestämt mig för att skriva en bok om det här, så åkte jag tillbaka dit och bodde hos en palestinsk familj och en israelisk familj. Tog del av deras vardag och intervjuade liksom lokalbor, fredsaktivister, soldater och så vidare. Och se liksom hur nära de är, hur mycket likheter det finns också i hur de är och hur de pratar. Men de har liksom helt olika världar. Ja. Men boken finns inte att få tag på i Israel eller Palestina, va? Nej, tyvärr. Det hade ju varit, om någon vill översätta den till hebreiska eller arabiska, så hit me up. Jag hade ju tyckt det varit jättehäftigt såklart om den blev översatt och folk fick ta del av den. Skulle den få säljas då? Ja, alltså det är risken är ju att man blir svartlistad och inte kommer in i Israel mer. Det har ju varit lite jobbigt, men ja, jag hade gärna velat att den kom ut. För det är ju liksom en bok som både är bra för de som inte är insatta i konflikten alls och aldrig känner till någonting om den överhuvudtaget. För att liksom få en förståelse för liksom, vad är det som har gjort den här konflikten? Vad är det för mekanismer som har satt igång det? Varför fortsätter det? Varför tar det aldrig slut? Så man får liksom en historisk tillbakablick i ungefär 100 år i narrativet. Liksom. Men den är också bra för sådana som är insatta, men kanske insatta då på ena sidan och inte alls liksom särskilt intresserade av den andra. Så att man får se liksom den mänskliga sidan av det också. Går det för vuxna att vara, förstår den andra sidan? Ja, alltså det är ju en fråga jag tar upp i boken, om det går. Den israeliska flickan har lite av en diskussion om det med sin morfar, som då bor i Hebron, en djup religiös man, som inte har någon agg egentligen mot någon, men han tycker det är viktigt att bo på den här heliga platsen. Så att han är inte lika militant som liksom vissa kan vara. Så att hon har den här diskussionen om att ja, men om jag kan ändra mig, om jag kan liksom få den här förstå genom att få ny kunskap, kan inte alla få det då? Kan vi inte bara prata mer om den andra sidan? Kan vi inte lära oss varför lär vi oss inte om Nakba, alltså den palestinska fördrivningen och etniska rensningen i skolan till exempel? Det är en sån stor del av vår historia av någonting vi har gjort och det erkänns inte. Ja, men han säger liksom att han trodde inte på det här att människor kommer ändras oavsett vad de vet, för att de vill ändå ha sitt eget liksom, de vill ha den här makten på sin sida och de vill fortsätta.
Och jag vet inte själv hur jag står kring det. Jag hoppas ju att folk faktiskt kan ändra sig och att man genom kunskap, jag tror på kunskapens kraft, det är mycket det handlar om i bokens kunskapens kraft, att man lär sig nya saker och då kan man också ändra sig och få mer empati helt enkelt. Du kanske kan läsa en liten bit ur boken så kan vi förstå ungefär hur du skriver. Ja, absolut. Det bestämde vi det här precis innan så att jag hittade ett ställe som jag tror kan funka bra att läsa högt. Men jag har inte provat det förut så vi får se hur det går. Men det här är ett ställe när flickorna som då heter Naiwai, den palestinska flickan, och är den israeliska. De träffas vid jättarnas mur som är liksom på en liten avskild plats på baksidan av berget. Och där har de liksom sin hemliga mötesplats. Så här är liksom när de har haft några sådana här träffar och börjar liksom, i början så vågar de inte riktigt ta i de här svåraste frågorna om deras respektive erfarenheter av våld och sånt. För då tänker de att det kanske förstör vänskapen, men så småningom så märker de att de kan inte hålla sig undan det utan de måste prata om de sakerna. Så det här är ungefär där. Det har hänt lite fler galna grejer sen Iowa. Hon berättar om det bitar hon förstått av Jasmins berättelse. Hur en manlig soldat hade förnedrat henne genom kroppsvisiteringen och vilka följder det kunde ha för Jasmins goda rykte. Att till och med hennes egen pappa tvivlade på hennes oskuld. Hon berättade om bosättarbarnens angrepp utanför skolan dagen innan och hur soldaten hade vänt sig mot Assad för att han sagt ifrån. Att det överhuvudtaget var fler soldater i Hebron nu och att det gjorde livet svårt för alla palestinier. Att alla var rädda för att situationen skulle bli värre och såg bekymrad ut. Men alla soldater beter sig väl ändå inte så där, sa hon. Det kan väl bara vara några stycken som är dumma. Alla jag känner har liknande historier i sina familjer, sa Naiwa, som hade bestämt sig för att inte fega med vad hon berättade längre, oavsett hur hon reagerade. Och det här är bara det senaste. Soldaterna skyddar er, inte oss. Med oss gör de precis som de vill. De går in i våra hem och förstör allt och förstör allt för att de säger sig leta efter vapen. De stänger av checkpointen i flera dagar så man måste klättra ner för kullen över branta stigar och terräng för att ta sig till mataffären. De tvingar oss stänga igen våra affärer och låter oss inte gå på vissa gator. De ger oss utegångsförbud och stänger av vårt vatten och vår elektricitet. De arresterar palestinska barn som kastar sten men vänder ryggen till när israelerna gör samma sak. Det låter helt sjukt så. Min pappa var soldat och min mormor. De skulle aldrig bete sig så. Aldrig. Då kanske de var ovanligt snälla, sa Naiwa. När min pappa var ung tvingade en soldat upp honom på ett elstängsel för att ta ner en palestinsk flagga. Han fick ett stöt som förstörde hans arm och sedan dess har han inte kunnat jobba som skräddare. Han får bara tillfälliga jobb inne i H1. Och när min storebror var liten, med en klump i halsen, berättade hon för Å om den natt då soldaterna bröt sig in i deras hus och drog Hakim med sig medan de letade efter vapen som inte fanns. Efteråt riktade en av soldaterna sitt automatvapen mot hennes 8-åriga brors huvud och tryckte av. Och alla skrattade när de såg att Hakim kissade på sig. Jag är ledsen så. Verkligen. Jag skäms när du berättar det. Vad din bror har varit med om. Jag kan inte ens fatta det. Och jag förstår mycket bättre nu varför ditt folk inte litar på mitt. Men vi har också varit med om så mycket att vi inte litar på er. När mina stora syskon var små var det någon som lämnade en nalle med en bomb inuti på hållplatsen där deras skolbuss skulle stanna. Som tur var hittades den i tid så ingenting hände. Men det finns en massa sådana exempel. Hon berättade om barn som dödats av prickskyttar medan de lekt på lekplatsen. Om gravida palestinier som tagits igenom checkpointen med bomber på sig och sedan sprängt människor i luften. Om stenkastningar på vägarna och kidnappningar av ungdomar. Om självmordsbombarna som lemlästat vuxna och barn när de sprängt sig i bussar och lämnat ifrån sig en rykande svart skelett av plåt och metall. Sedan berättade hon det svåraste. Om hur en palestinsk man tagits in i hennes mormors och morfars karavan en kväll. Funnit hennes mormor i köket medan morfar var i sovrummet och knivhuggit den gamla kvinnan till döds. Mormor Orr, som var familjens hjälte, som alla såg upp till, den starkaste av dem alla. Allt som har hänt har nog gjort att vi låter soldaterna använda vilka metoder som helst, bara vi får känna oss trygga, avslutade hon fundersamt. Vi struntar liksom i att oskyldiga drabbas. Det har blivit så normalt att ingen bryr sig. Naiwa la ifrån sig spaden och lutade sig bakåt på marken. Allt är verkligen skit.
Men det måste ju inte vara så, sa hon. Vi är levande bevis på att saker kan bli bättre. Ja. Man önskar att den här boken skulle säljas till alla i Hebron. Både de ena och de andra. Men det hade inte varit möjligt, säger du. Det går inte. Ja, så man kan ju inte tvinga folk på information. Alltså det är ju så, när det gäller Israel och Palestina så är det ju, det är ju lite det här, vinnarna skriver historien, så att liksom deras perspektiv är ju det som dominerar ändå. Men det är inte helt sant heller, för att all den här informationen finns ju där ute. Det är ju liksom bara att leta efter det. Men då måste man göra en ansträngning och man måste bry sig, för att det är så pass osynliggjort liksom. Men flickornas sätt att nå fred, det är väl egentligen att de ska göra som de här flickorna gör. Prata med varandra. Dela varandras berättelse om hur det går till i Israel och Palestina. Så att de är ju en fredsorganisation på två personer. Ja, men precis. Ja, det finns ju flera sådana fredsorganisationer som verkligen försöker göra det här. Och det finns skolor till exempel som blandar palestinier och judiska israeler i skolan. Och de lär sig bådas historia och så. Så det finns ju sådana initiativ. Men de behöver bli större för att det ska ha en riktig kraft. Liksom. Men det är ändå förbjudet att berätta varandras historia. Mm. Det är så att de lärarna som gör det tar ju en väldigt stor risk, ja. Oavsett om det är i arabiska eller judiska skolor. Mm. Ja, jag vet. Gideon Levy är ju här på söndag som vi pratade om. Och han har ju varit med. Han är ju en sån som verkligen pratar och försöker få det här andra perspektivet att märkas och kritiserar ockupationen. Och han får ju stå ut med rätt mycket. Så man är ju liksom en förrädare när man försöker göra det här. Och så är det ju på den andra sidan också. Det var ju någon som försökte ta en palestinsk lärare som ville ta sin klass till förintelseläger för att prata mer om förintelsen och försöka förstå det. Och han blev ju också väldigt så kritiserad. Så, ja. Men om man inte förstår varandras historia så kan man inte förstå varandra. Mm. Så säger att den historieprofessorn i just Hebron, som var gästlärare här på Göteborgs universitet under något år. Han skrev ju en bok om med den palestinska historien på ena sidan och den israeliska historien på andra sidan. Mycket bra. Men den får ju tyvärr inte användas vare sig i Israel eller Palestina. Så kan det vara. Hörrni, vi har kanske någon minut kvar. Jag ska bara säga att efter att programmet är slut så är alla som vill fortsätta att prata med Talia på T-talk. Man får te och kanske en bulle också. Borta i det hörnet där borta. Ni som vill är hjärtligt välkomna, så kan vi prata tillsammans om det. Har du något avslutande? Du har en minut på dig nu. Någonting jag tycker är viktigt är också att de båda sidorna är liksom inte homogena heller. Det är inte palestinier mot israeler, för det finns så många olika perspektiv också inom de här grupperna. Och det är någonting som jag tycker är väldigt viktigt att visa i boken. Att man hela tiden, att det finns liksom, beroende på vilket, alltså ens kön, ens ålder, vad man har upplevt, var man bor någonstans, så har man också väldigt olika perspektiv på den andra. Och olika attityder. Och det är liksom någonting som kanske glöms bort lite grann. Att det finns så olika varierade liksom perspektiv som jag försöker då i den här berättelsen ta fram genom olika karaktärer. Mm. Tack. Då syns vi. Tack så mycket. Tack.